Idag står jag på Norra Halland och spelar in dagens avsnitt som är min arbetsplats. Jag jobbar ju halvtid som annonssäljare på Norra Halland, Kungsbackas största tidning som jag hoppas ni prenumererar på. Idag är det fredag, det är den 28 december. Vi börjar närma oss nyårsafton som är på måndag och då ska vi fira in det nya året ihop. Och då är det slut med den här kulkalendern för denna gången, men jag återkommer säkerligen om ett år igen. Jag hoppas i alla fall att ni vill. För jag hoppas ni har lika roligt åt det här som jag har och att vi får ses igen. Och gilla, dela, kommentera så mycket ni vill, orkar och kan. Idag så har jag en rosa fluga på mig till nyårsafton. Jag tror det var 2008 så köpte min dåvarande flickvän Lotta en rosa klänning. Och då passade jag på att köpa en liten rosa fluga. Ja, det finns även ett kummerband, men det har jag inte på mig idag. Så den här tar jag på mig när jag inte har något bättre att klä mig i. Ja, det lät ju sådär kanske. Ja. Och jag tänkte, igår så berättade en historia. Ja, för det klippet var ju lite speciellt, det blev lite fel med dateringen där. Men idag är det den 28 i alla fall, det är jag helt säker på. Då berättade jag en historia om tre kvinnor som stod utanför Sankte Per och ville bli insläppta. Jag tänkte jag byter ut de tre kvinnorna då mot tre män istället som stod där. Och så frågade jag de tre killarna Sankte Per, hur går det till här uppe? Ja, som Sankte Per, här finns allt ni behöver här i himmelriket. Ni behöver inte tänka på någonting, men det är väldigt stort så ni behöver någonting att åka i för att ta er runt. Så jag frågar dig, hur många gånger har du varit otrogen? Så han första gubben där, ja, det är nog 10 gånger ska jag tro. Oj, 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 sa Sankte Per. Det var inte bra. Då ska du få en liten Dacia och köra runt i här uppe i himlen utav mig. Så lämnar han över nycklarna. Kan inte nästa kille, vad har du, hur många gånger har du varit otrogen då? Har varit otrogen 3 gånger. Ja, det är bättre. Då ska du få en Volvo och köra runt med här uppe i himlen och så lämnar han över nycklarna. Och till den sista frågan, hur många gånger har du varit otrogen då? Jag har faktiskt aldrig varit otrogen, sa den sista killen. Det var bra, så ska man leva sitt liv. Då ska du få en Lamborghini utav mig och köra runt här uppe i himlen. De tre vännerna, de körde iväg åt olika håll där och så åkte de runt, levde några veckor. Och så möttes de sen en dag, han i Lamborghini kom fram till de andra två killarna. Storlipandes, tjutandes, något kopiöst. Och de säger, men vad har du att gnälla över? Här finns ju allting i himmelriket, allt man kan tänkas behöva. Vad har du att gnälla över? Du har ju till och med en Lamborghini och kör runt i. Ja, det är inte det. Jag mötte precis min fru på cykel. Och så får vi ha en liten nyårslåt också. Och för er som kommer ihåg så lyckades jag skära upp mig i fingret igår. Så att jag ska fortsätta försöka att spela ordentligt så att jag kan lyckas få till den här låten. And so this is Christmas. And what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones. The road is so long. Come on, let's go. And so this is Christmas. A good one without any fear. And so this is Christmas for weak and for strong, the rich and the poor one. Oh, the road is so long. And so happy Christmas and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any. This is Christmas, and what have we done? Another year over, and a new one just begun. Ja, och för er som funderar så är detta en ukulele. Och vill man lära sig spela ukulele så kan man gå kurser för mig. Och
premiär den 4 februari i Kungsbacken varje gång. Kan man läsa mer om det på min hemsida www.femersson.se. Så ses vi igen imorgon i nästa klipp. And very merry Christmas. Good one.